Det är ingen lösning i regeringsfrågan och snart så är det också budgetomröstning i riksdagen. Det är dags för Markus svarar och förklarar. Men vi ska börja i USA, Markus. Ja, precis. I natt kom det ett dystert besked att George Bush, George HW, Herbert Walker Bush, har vandrat vidare. Men 94 år blev han i alla fall. Ja, en och det faktiskt, –Exakt, det är och Den amerikanska president som har levt allra längst. Jimmy Carter är väl 111 år, dagar yngre. så att, han lever fortfarande. Hur minns du honom? honom Framför allt för hans hustru faktiskt. Barbara Bush. Hon blev ju en ikon, eh, blev liksom USAs mamma. Och hon var ju väldigt skojfrisk. Här ser vi så sent som 2016 när hennes yngsta son Jeb Bush var en av kandidaterna. Hon armbågade honom i magen så här att, och skojade framför kameran. Så hon var ju väldigt kul, Det var ju familjen det handlade väldigt mycket om när det gällde Bush. Här är den äldre sonen som ju också blev president. Ja, det måste ju vara unikt i världen nästan. Ja, det är väldigt, väldigt speciellt ju. Demokratiska att... världen i alla fall. Ja, precis. I Saudiarabien och så vidare är det ju alltid det här så. Det är en helt annan. Sak. <laughs> Och sen minns jag honom också politiskt för att han var kanske den sista moderata republikanska presidenten. Det är ju mm. moderata eller konservativa. Han var lite mer som det var förr tiden, mer i mitten hos republikanerna. Mm. Så att det är väl det som jag minns honom allra mest för. Mm. Vi tar oss från USA till Sverige, Marcus. Och det har varit mycket prat om Centen och Liberalerna i veckan. Men om vi tittar där vi står idag inför måndagen och statsministeromröstningen. Vad kan Moderaterna och KD göra? Ja, Det har ju varit en dramatisk tid nu för alliansen. Traumatisk. Men jag tycker att Eva Thor uttryckte det väldigt bra när hon nu, så sent som igår höll sitt hösttal. För jag vill säga det Till alla de som tvivlar, Ja, förutsättningarna finns faktiskt för en borgerlig regering. Alliansen bildades som ett verktyg för att på allvar utmana Socialdemokraternas maktdominans. Centerpartiet och Liberalerna har i veckan sagt att deras främsta politiska prioriteringar, ja, det är en borgerlig ekonomisk politik. Och det är inom detta område som de nu ställer krav på Löfven. Och då vill jag säga att vi står här och väntar. Här finns en vidöppen famn. Kom hem till Alliansen. Vi är redo att presentera en gemensam budget. Hon pratade direkt till C och Elda. Ja, det De kom hem till mamma och pappa. Rätt och som ungefär. Och det här tror jag är rätt inställning. Jag tror att De behöver fortsätta vara ett tydligt alternativ till Socialdemokraterna. Och Det var ju det som Ebba också framhöll här i talet. Och att prata om politiken. –så har det varit mycket prat om regeringsfrågan i flera månader. Klassisk allianspolitik här. Ja, exakt. Det är det jag tror behövs här. Brottsligheten, integrationen, flyktingpolitiken, sjukvården. Att lyfta fram de frågorna. Men kan det också vara en liten flört i Sverigedemokraterna? Ja, men det tror jag. Det här är ju frågor som SD-väljarna också tycker är viktiga– –och som kanske identifierar väldigt mycket Moderaterna, KD– –och, och högersidan av alliansen. Sen tog jag på det här kritisera socialdemokraterna. Inte attackera centern och liberalerna. Mm. Utan tvärtom, precis som Ebba gjorde, där, fortsatt försöka locka tillbaka dem. Och ju mer de pratar om, om alliansen och att socialdemokraterna, det är då, de som är de dumma så kommer många centern liberalväljare känna. jag nyligen så kampanjade vi mot S så skrev nu vad kompisar med S det kanske kan skapa då lite turbulens där. Kommer de lyckas där? Jag tror att Moderaterna och KD har chans att öka. De kan ta lite väljare från kanske Liberalerna. Samtidigt kanske det finns en del. Det beror på hur, hur regeringen lyckas också naturligtvis. Mm. Om det nu blir den regeringen. Det är ju inte känt ännu. Okej, om vi tittar vad Vänstern, och Miljöpartiet och Sverigedemokraterna kan göra då, i nuläget? Ja, för Vänstern är ju det här ganska så traumatiskt också för de, de hade sin mest framgångsrika mandatperiod någonsin 2014-2018 med 80 olika reformer. Mm. Men jag tror att om det skulle bli nu ett blocköverskridande mittesamarbete när vi inte är med i regeringen, då blir de den enda kraften till vänster. Då kan de ju Öka ur den positionen. För de är ju lika stora som centen. Det skiljer ju bara vad var det? 0,6 procenten heter Marcus. Exakt. Det är ett stort parti idag med 8 procent. Utveckla partiet kan nog vara viktigt också. Titta på vad var de största minusen i valkampanjen. Den här skrivningen i partiprogrammet som kan tolkas som att man vill förbjuda privat ägande, mm. är det så smart att ha kvar den när man själv har förslag som handlar om precis motsatsen, att det ska bli lönsammare med företagsamhet? Jag tror att det är positioneringsfrågor där också. Vill de stå längst ja. ut eller hur vill de röra sig? Det är mycket det som det handlar om. Så jag tror att V kommer också kunna pressa nästa regering en hel del eftersom det blir det enda partiet i så fall ifrån vänstersidan. Och det kan ju vara gynnsamt. Om vi går över på Miljöpartiet då? Ja, En stor valanalys tror jag behövs här, för det gick ju dåligt för dem i valet. Och det är även... inte alls bra. Nej, det var ju nära att falla ur. Även valet innan. Det behövs ju någon typ av nystart här och det kommer ju ett nytt språkrör nu i vår. Mm. Eftersom Gustaf Fridolin har meddelat att han ska lämna. Men även om det inte gick så bra så sätter de press på Stefan Löfven. Det gör de ju. De vill ju väldigt gärna vara med in i regeringen. Jag tror de kan nog lyckas med det också, för S vill ju gärna ha med Miljöpartiet om nu ska det vara blocköverskridande och flera partier. Vi får se, för Jan Björklund vill ju helst inte det. Så man får se var någonstans de landar där. Och inte centen ju... heller. Nej, de vill ju helst bara ha S kanske. Mm. Men MP kommer nog inte ge sig, tror jag. Och Sverigedemokraterna då? Ett konservativt block vill de ju eftersträva. Och de har lyckats också i många kommuner med MKD KD, SD. Så de har varit väldigt framgångsrika, får man nog ändå säga, efter valet med att ger den bilden av att det är ett nytt block på väg fram. Mm. Och Det här ser vi ju på många ställen i landet redan. Ja, det kommer ju kommun efter kommun i Skåne och Blekinge och jag tror inte det blir så dramatiskt efter nästa val Och det kommer ytterligare kommuner för då har det redan varit första gången så att säga. Mm. Så att alla partier har en hel del att fundera på. Ska vi gå över på frågorna, Markus? Mm. Det har kommit väldigt många, det har gjort så ända sedan valet faktiskt. Från Ann-Sofie ja. i Mora, kommer Centern och Liberalerna att komma överens med Socialdemokraterna och MP tror du, Markus? Om Centern verkligen vill så tror jag att de kommer att komma överens. Eh, till exempel hade ju Centern på sin kravlista friare hyressättning. Sen kom ju Liberalerna och sa ja, men inte i det befintliga beståndet utan bara i nyproduktionen. Och kan man mötas så på mitten så att säga, då blir det mycket lättare att komma överens. Mm. För Annie var ju stenhård. Det här är vår kravlista, vi tänker inte ens förhandla om det här. Medan Liberalerna var lite mer så att ja men vi får ju, alla kan inte få igenom allting, sa Jan Björklund. Men vore det inte en socialdemokratisk dödsstöt att föra allianspolitik i regeringsställning, För om det då, Stefan Löfven? Ja då blir ju Jonas Sjöstedt jätteglad, då kommer vi öka rejält. Men det fanns ju en hel del som inte var på kravlistorna, där S kanske kan få fram sin politik. Och de, och de tar ingenting om klimatet här, brukar Centern tala om, ingenting om jämställdheten här. Som, liberalerna ofta talar om, därför att där har de kanske ganska mycket samsyn redan. Så att de tog ju fram stridsfrågorna i de här kravlistorna. Men det finns ju kanske en baksida där det finns mycket mer de har överens om. Så det blir en klassisk ge och ta här? Ja, det tror jag. Och det är ju Löfven är ju mästare på det här med förhandlingar, så han sitter nog lite mumma nu här på lördagen och Boka för ja och nej, ja och nej, så här ska vi göra. Och Lite mö list. Möte har de ju hela helgen, Socialdemokraterna. Ja, exakt. Okej, Marcus från Petter i Sundsvall så har du fått frågan vilka länder ingår egentligen i G20 och vad är huvudfrågorna vid mötet nu i helgen? I Argentina är vi nu. Precis, i Argentina, där ska de ju samlas. Och det är alla de här länderna Oj. som är i G20. Det är de här i rosa. Kanada, USA, Mexiko, Argentina, Brasilien. Känner du igen det landet där nere? Längst ner där? Ja. Ja. Det måste ju vara Sydafrika va? Exakt, det enda landet i Afrika. Australien, Indonesien, Japan, Kina och vad har vi här mitt mittemellan? Ah, det där måste ju vara Sydkorea då, ja. för Nordkorea är ju inte med. Men Nordkorea Sydkorea, är med. Precis. Ja. Sydkorea, Indien, Saudiarabien, Turkiet, Ryssland och så är det ju flera europeiska länder. Och den här pricken här ute är ju EU, så Sverige är med indirekt via EU. Och de blå punkterna är länder som är tillfälligt inbjudna, förutom Spanien som alltid får vara med fast som egentligen inte är med i G20. Så Vad där... hade du för betyg i geografi, Markus? Det var, det, var, mitt <går> Nej, var det, det? Ja. När jag var liten så tyckte jag lära mig alla huvudstäder. Och pappa hade en stor världskata på vägen hemma med alla ländernas flaggor. Så jag satt och övade in det där och tyckte det var världens roligaste. Kunde du alla? Jag kunde alla huvudstäder, men idag kan jag inte det för det är mycket rörigt i Afrika. <går> ja, sen kan du så otroligt mycket mer idag. <går> Politik är ett större ja. intresse efter hamster. Men, och politik kan vara viktigt på det här mötet också, för att de skulle tala om handel egentligen, och hållbarhet. Men istället är det en massa problem i världen. Vi har ju handelskriget mellan Kina och USA. Klimatfrågan ska tas upp på det här mötet också. Det är ju krisen här, eller kriget i stort sett, mellan Ukraina och Ryssland. Och den här frågan Precis. har blivit högaktuell. Det har de blivit. Khashoggi-mordet, Kash mm. där egentligen Saudiarabien då har mördat nationalisten. Men han gjorde ju high five med Putin när han kom dit på mötet. Så att Han har andra kompisar tydligen på mötet, istället för Trump. försöker att undvika honom lite. Ja, för Det är mycket snack om vem som träffar vem under G20. Ja, det är väldigt mycket. nu. det är Man ser nästan hur de försöker undvika att komma för nära varandra så att det inte blir pinsamma bilder. Och så vidare. Och Merkel som blev försenad, stackarn, och han inte träffar någon. <laughs> <till familie> <laughs> Från Inga-Lisa i Nybro. En del anser idag att politiken ja, det är dadda, hink och spade, lekstuga. Håller du med, Marcus? Man måste nog titta på vad, vad, vad menar de menar när de säger det här. Det är så svepande. Jag tror att För många handlar det om att de inte har kommit överens. Men det är ju det som talmansrådena är till för. Men jag håller med, kommer man aldrig komma överens då blir det ju lekstuga. Men jag tror ju nu framåt Lucia att de kommer överens. så jag tror att det är många som är sura på resultatet i alliansen. Moderaterna och KD tycker ju inte att det här var roligt att alliansen delas upp. Och Sverigedemokrater är irriterade för att de inte får ha en central roll i sonderingarna. Ingen verkar vilja prata så mycket med Sverigedemokraterna. Och politikerförakt handlar ju här väldigt mycket om. Mm. Det här är ju högst oroande. Ja. Frågan är hur högt valdeltagandet skulle bli om vi skulle hamna i ett extraval, Markus? Ja, då tror jag att folk blir jätteirriterade. Ja. Så jag tror att de kommer göra allt för att undvika att hamna där. Mm. Tusen tack, Markus! Vad mycket vi hann med. Ja, kul. Kommer du tillbaka på måndag, statsministeromröstning? Ja, vi får se vad Löfven säger på söndag kväll, om han vill ha mer tid eller om de slår till redan nästa vecka. Då ses vi på måndag, för det är jag och Jesper som du träffar då. Ja, det ser fram emot. Tack för idag, Markus.